Alltså det var förra torsdag kväll som jag satt och skulle titta på tvn och tittar ut och ser fyra björnar i dynghögen som jag har på min baksidan av min gård, ungefär 50 meter. Så jag blev ju jättenervös och såklart upp med kameran och filma och knäppte kort och sådär. Och sen kommer de varje kväll, någon gång mellan 18 och 18:30. Och sen så vet jag inte hur länge de är kvar, för sen blir det ju mörkt vid 9-tiden. Men hur känner du kring det? Ja, alltså jag tyckte samtidigt att det var häftigt, samtidigt så tycker jag det är obehagligt att de är så nära, för det är ju liksom max 50 meter. Men vad säger folk när de kommer hem till dig och ser Ja, björnarna? jag hade ju syrran och hennes man där häromkvällen. Men Camilla, ska du inte se? Nej, det ska jag inte, för jag ser ju dem varje kväll. Titta, ni som inte har sett dem. Men vad brukar de göra då, björnarna? De bara är där och äter. De kommer dit och äter. Och jag tror kanske att det är björnhonan som är själv. För jag tror att det är en björnhona med tre fjolårsungar. Brukar de märka av att du tittar eller liksom hur pass nära är ni? Alltså jag står ju inne i mitt vardagsrum och filmar och det är ungefär 50 meter. Och i första kvällen, eller om det var andra kvällen, då öppnade jag altandörren och klev ner på backen. Men, och de reagerar ju när de ser mig, det gör de ju. Men de har liksom inte typ gått till anfall eller något sånt där. Ibland kan de springa in i skogen, men det tror jag inte är för att jag skrämmer dem. För jag är ganska tyst när jag öppnar balkongdörren och hoppar ner på backen liksom.